imorgon är det månadsfinal och du har alla möjligheter att vinna extra. Jag är det och mina gubbar är där. Ni sa inte det. Eller hur, Loken? Jojomensan, här i Fröken Sverige-tävlingen så sticker vi oss in med en riktigt god tjej, Lotta Engberg, som är med i Bingolotto imorgon, då vi har månadsfinal med extra vinster också. 50 som vinner 25 000 och 100 som vinner klockor för 1000 kronor, för det är ju snart sommartid, då måste man ha en riktig klocka. Men nu ska vi ha rätt för oss när det gäller återvinsten från föregående vecka. Nu ska vi lotta ut ytterligare vinster här. Det är ju ett fantastiskt lotteri, kostar 3 kronor att vara med. Och här till exempel kan man vinna en resa till Island, sagolandet Island. Två personer. Och det är ett land som man verkligen kan rekommendera. Och vi hoppas att det är just dig jag drar här nu ur återvinsttunan. Två personer till Island, om det är 3 kronor på den, det var det. Vinst utav Greta Karlsson Björsby i Jomala. I Jomala. Och det är faktiskt så att det ligger på Åland. På Åland. Ålänningarna är med i det här lotteriet också. Nu ska de resa till Island från en ö till en annan ö. 10 000 kronor har vi också en vinst här. Och det är Carina Spolander ifrån Norrtälje, 10 000. Och 10 000 här också. Här har vi 10 000 kronor går till Ingrid Sjölund, Tunnelvägen 7 i Saltsjöbaden. Gratulerar! Vi stänger återvinsttunan för den här gången, men det är många fler vinster i återvinsten imorgon och kommande fredag. Återvinsten ska ni vara med, kostar 3 kronor, men framförallt ni ska vara med i Bingolottos månadsfinal imorgon med Lotta Engberg. Mycket välkomna!